det där löddret. Och det är Johan Brannefalk som väntat. Och det är en bra boll. Och det är 1-0! Och Norrby tar ledning! Första gången som Strömberg blir tvåmålsskytt den här säsongen. Kommer bollen ut till Örqvist. Vukojevic finns. Han har fått tillbaka bollen, Vukojevic. Han har med sig Strömberg i mitten. Ut med den hela vägen till höger istället. Han kommer att spela på bortre stolpen. Och så är det 1-0 för Norrby. Söker jobb. Här har vi Brannefalk som tar bollen framåt i plan. Söker bollen mot Vukojevic. Och vilken... Brannefalk. Och där är en Norrby-spelare som är högst. Mesh får tag på bollen sen återigen. Sätter ut den här nu till Brannefalk. Strömberg finns i straffområdet här borta. Och det blir ett självmål. I debut. Mer tydligt ifrån Västerås. En press som vi inte har sett speciellt mycket utav. Här är Vukojevic. Ja, snygg mottagning och... Brannefalk lägger mot Jobb. Bra passning. Jobb tar ner. Och Jobb! Och man... Svår boll det där. Han får med sig den, Brannefalk. Jättebra gjort av Brannefalk. Lång boll sen mot Vukojevic. Han avslutar! Ut. Här kommer Johan Brannefalk. Ja, det är bra. Det är riktigt bra. Det är 2-0. Och det är Nino och...